Här tjänar du, då är vi tillbaka här igen. Då kör vi Morgana support. Ska vi se här. Så då har vi ADC Jinx, Teemo top, Arimid, Wukong Jungel och jag support som Morgana. Och deras lag är Xing Shao, Jungel, Zed mid, Twisted, Zed top. Ja, Twisted Fate mid, Ashe, ADC och Nunu support. Så vi får se hur det går. Se vad du kostar på något sätt. Som ni vet är jag inte den bästa supporten. Jag har lite mer fördel topp och ADC för att det är de jag har mainat de senaste månaderna. Så vi får se. Okej, jag vet inte. Okej, så där fick vi first blood. Good job. Så stod typ AFK vid, vad heter det? Han stod AFK vid turnten. Så vi, ja, first block. Och de hade sin show. Det är inte bra att gå för nära, man vet aldrig om man startar med en hoppar på en. Men jag tror han startar med röd. Eller kanske med grön. Ja. Okej, så att vi försökte snora men det gick inte så bra. Okej, då var det. Swag. Okej, så Jinx är redan level 2 för att hon fick en kill på Nunu. Försöker köra en sån här pushing taktik. Undockar den där. Nu skulle jag köpt en mana pot också. Hade nog varit ganska bra. Alltså jag vet inte vad det är, men de typ verkar typ lagga fram eller något. Ta en pott. Och var då? Den är jävligt lång. Ska vi se. Okej, ska vi se här, vi kan få in en Q på Ash. Det tror jag nog ändå vi kan få. I'll have my revenge. Tror jag tar den där faktiskt.
Egentligen ska man maxa Q'n. Men det går för lite harass, så att, ja. 50 plus 85. Det var dyrt. Okej, så då wastear vi hennes slash. Eller wastear, vi tog bort den. Jag kör ingen flash längre. Okej, jag vet inte hur jag missade det där. Nej! Just det. Uff, det var nära. Eller jag kanske skulle kunna stanna och deffa lite grann tills Jinx är tillbaka. Nu jag hoppas jag inte att han står där. Oj, oj, oj. Alltså alla de där minionsen är jättestörande. Så irriterande. Nej! Jag glömde den där skölden, inte gjorde någonting. Ah, ja. Fan. Tror inte att hur han kommer på. Nej. Dog. Nej, Timo dog inte. Bra. Kör vi. Vänta. Ja. Ska vi springa bort igen? Jag kommer gå, tror jag, mellan de här två. Och jag sa ju att den här videon egentligen ska bli på engelska, fast ja, det är lite sent att ändra nu, så att vi får göra nästa video. Så Arido är inte så bra. Oj. Så var Jinx, va? Oj, oj, oj. Det är inte dåligt. Ja, bra. Nej! Ja, fan. Jag har... Nu har jag fått min... Ja, vad heter det? Exhaust. Så vi ska se om jag kan klara någon vägmen så att vi kan få gå B någon gång. Okej, sådär. Vi ser, här är Romeran. Kan vi gå B och så kan vi köpa lite pots. Okej, ska vi se här, kan köpa lite pots. Sådär. Så kan vi gå, eller vi ska köpa till många pots. Sådär. De tar draken, så att jag tror inte att vi kommer få den. Så att, ja. Sen de har draken snart. Nu
Jag skulle inte ha gått dit utan Jinx som jag och han. Skulle jag ha vardat. Ja, de har tagit den. Okej, det där var ju OP. Så vad fan, helvete. Det där gick inte så bra som jag hade tänkt mig. Kanske på boots. Kanske på potions. Kanske på potions. Sådär. Det var ganska bra. Okej, good job, det där var ju lite unspectable. Nu lägger jag sådär, sådär hård där. Så skulle jag kunna lägga nästa hård där. Sådär ja, nu har vi lite förberedelse i alla fall. Då skulle vi kunna lägga en hård där uppe. Ja, det var det där jag ville. Jag ska inte vara så stödig om jag var med. What? Lol? Fuck. What the fuck moment when you read. What the fuck? Okej, good job. Good job. Det där var ju faktiskt ganska bra place. Det måste jag känna att jag ska... Se om jag kan stanna första waven. Så här var kvar den. Ska se om jag kan dra ihop den lite till. Så här. Okej, så nu ska vi ta den andra turen den. Och ja, det fick inte jag. Ganska bra gjort. Och nu till mig. Jag vet inte varför de fortsätter med det här, men jag tror att jag tycker att det är skoj. Hon lagt sig bra då. Jag vill backa.
vet inte varför Jinx vill ha spelbackar. Ja, hon vill ha spelbackar. Det kan jag gå med på. Åh, oh, den har varit flash. Okej, ska vi se. Den där kommer att köpa. Ska vi köpa. Okej, det där var inte snygg att place av dem. Jag är inte säker på om de tar draken, men jag ska typ tippa på det. Ah, okej, okay, så vi sätter här någonstans. Ja. Fan, det jävlar vad alla flashar. Oj, såg vi. Tänkte inte på att han ska stanna mig. Kanske kunna lita lite grann från baksidan av draken, men jag kommer inte springa in till den. Jag får försöka nöja oss här. Sådär. Ja. Okej, ska vi se här. Köpa ut den där. Så lite bot. Och så en ward. Ska vi se här. Okej, ska vi se här. Då kan vi gå med som att ta sig. Det var ju inte så smart. Varför kan jag inte vara då? Så. I'll have my revenge. Your team has destroyed a turret. Okej, ska vi se här. Ta till mana på ett. Oj, det var shit mycket damage. Varför flash han den sätta? Holy fuck.
Jesus Christ. Oh, mamma, mamma mia, pizzeria, oh, gud. Okej, sådär. Kan vi köpa en sån här? Två pots. The pot main. Nu ska vi se här. Bort skulle vi kunna gå. Kanske ta. Pusha lite grann. Ah, synd där. Okej, ska vi se, så där fick vi 3 för den. Det var bra. Fast jag vet inte om den här AR ska vara kvar så jättemycket längre. Ja, jävlar. Vart är sedd? Han kanske gick det. Okej, ska vi se där. Alltså den där snubben är riktigt gay. Ja, bra gjort. Nu borde du verkligen springa. Du kommer inte att överleva idag. Okej, okay, what the fuck. Good job. Good job. No. Okej, okay, ja, det där var ganska bra gjort. I'm truly impressed. I'm oppressed. Nej men. Okej, okay, vi kan gå mid. Okej, okay, ska vi se. An enemy has been slain. Jag ska jobba. Vad fan, lite sörlig. Jävla snabbt någon gång. Fuck. Jag är så slalig. Pannkaki. Pannkaki gris. Pannkaki gris. Fan. Helvete. Dock för att han inte bara hade behövt ulta. Men okej. Ja, det var ju bättre än ingenting. Så med.
DMG var ganska hög ändå. Så Xin Chao är den enda som är ganska hyfsat stark. Eller egentligen är TF och Zed är de som är typ mest OP. Ash är egentligen inte så OP, hon är typ mest KS så ska jag säga. Hon är inte så OP. Men jag vet inte. Jag vet inte. Jag har inte sett när hon, antingen hon har KS eller att hon har solat. Jag tror inte hon har solat. Men ja, jag vet aldrig. Oj, oj, oj! Hon får en quad då. Jättedåligt. Hon kanske får en punt om hon dödar... vad heter det? TF. Kan hon få en punt då? Jag ska ju... jag tror att det är en punt. Oj, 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 oj. Nu kände jag att det blev lite småstressigt, va? Okej, vilken kill. Nej, helvetes minion, satans fan. Det här var ett till game som support. Det här var Big Mistake for Life.